Han är inte ben som går utan att han är så tyst. Tjena! Vi måste fan rensa undan alla såna här som kan sitta här. Micke, kan du hjälpa här? Vänta, okej. Vänta. Då får jag med det på. Det, om det går så kan hon stänga av Annika. Ska alla ha ljus? Det är succé redan. Spred ut där efter väggarna eller med datorerna, va? Hallå, ska inte hans ljus vara klart? Jag var inne hos någon lärare på B-huset. Men alltså, vi kollar på internet. Det var inte bra. Känn på den här. Ja, fan, det här var ju stor. Ja, det lär klara mig. Jag vill sluta svettas. Åh, Johanna här! Nu måste det bli bra. Ja, det är ungefär 100 stycken. 100 fett? Ja. Men du är det? Va? Marken till jorden, Israel en frälsare.
Suve. Goda. Vad ska jag säga? Jo, fan. Men du ska inte dra bort den där grejen. Alltså, huvudet för. Vänta. Ska vi inte... Du vet den där grejen som du har där framme? Du vet den där stora grejen som står till ingen annan. Hör du där nu? Visst är det snygg? Det är ju ascool ju. Ska vi dra iväg nu då? Jag har tinnitus, ska vi hålla? Det är klart man vill det då. Vi börjar i trappen. Vi börjar i trappen. Ah, det sa ni yes. Block on, säger jag bara. Block on. Din jord som stod för lätt, skuggorna ruva. Då i vårt mörka land stiger med tända ljus Sankta Lucia, Sankta Lucia. Då i vårt mörka land stiger med tända ljus Sankta Lucia. Vi tar Staffan-visen. Men vi börjar Staffan. Ja. Jag har dött. Vi tog fel, Mats. Nästa. Bättre lycka nästa gång. Vi tar du dippar på ägget nu. Ja, det är smart skinne. Den är ljus i kylan. Vad kör du? Ja, ah, lite action. Lite action. Ställ igen. Staffan. Jag tror inte att man är cool. Vilken plan? NVC. Tre, nej. Här. Men det är ju NVC. Det är NVC. NVC 2B. Måste vara det bästa som kan hända. Men här. G är det som man kollar. Hallå, Sia. Vi ger upp det här. Försök att hitta några klasser.